Hej, imorgon släpper jag min andra singel som heter En kort sekund. Men innan vi gör det så tänkte jag bara prata lite om 2017, för att det har varit ett händelserikt år. ...2017 var ett väldigt spännande år för mig. Och ni förstår för säkert mycket varför. Men det är också, det hände väldigt mycket det här första halvåret innan jag började med det här, som är värt att prata om, tycker jag. För det, alltså, under året så har jag tagit steg utan att tänka på det, som liksom har fått mig att hamna på den vägen jag är på nu. Hade jag missat något av de här stegen så hade jag antagligen inte varit här nu och gjort det som jag gör nu. Så jag tänkte vi börjar från början. Och det första som jag tycker är lite intressant var att jag hittade ett kvitto häromdagen från när jag köpte min gorillapodd. Ni vet, en sån här. Den köpte jag den sista december 2016. Och det kanske ni tycker är lite konstigt att ta upp. Det är väl inget speciellt med det. Men anledningen till att jag köpte den här var att jag hittade en kille på YouTube som heter Casey Neistat. Så heter han, va? Och blev väldigt inspirerad av hans filmer. Han vloggar ju i New York och gör skitsnygga videos och är rolig. Och Casey, han har en sån gorillapodd när han åker runt och filmar sig. Han har en stor jävla DSLR-kamera, en systemkamera. Medan vanliga vloggare kanske inte har en superstor kamera med sig och åker skateboard genom New York. Så det är ju en liten häftig vlogg. Han är ju verkligen high-end vad det gäller teknologi. Okej, nog om det. Jag hade i alla fall hittat honom och kände då att han är ju skitcool. Han har en sån här gorillapodd, det vill jag också ha. Så då köpte jag det. Och det var inte så att jag tänkte åka hem och bara, nu ska jag åka skateboard igen och filma mig själv. Utan jag var ju inspirerad av honom i alla fall. Och kände att får jag en sån gorillapodd så blir mitt liv lite bättre. Så det var egentligen det första steget jag tog utan att tänka på det. Ett sånt där steg jag pratade om som har lett mig hit. För den gorillapodden, den använde jag på den kameran som ni sitter i. Nej, men den jag filmar med nu. Och hade jag inte haft den så hade jag ju liksom inte kunnat göra de här filmerna precis som jag gör dem nu. Då hade jag väl hittat ett annat sätt. Eller så hade jag köpt den senare. Men ni fattar, det var lite konstigt. I alla fall, en sak till i januari. Det var att jag fick en idé som jag kallade för William. Ja, jag kallar den bara för William. William-projektet kan vi kalla den för. Och det var egentligen att jag ville ha ett nytt namn att släppa min musik i. Och då valde jag William. Varför? Alltså, jag tyckte det var ett fint namn bara. Och så tänkte jag att jag skulle göra 3 musikvideos som liksom hade en röd tråd genom sig. Och på något sätt hylla folk som är utanför. Eller folk som vågar gå sin egen väg. Sådana som sticker ut. Jag säger, ja men typ punkare och emos. Typ så. Att man vågar ha jättemycket svart smink runt ögonen. Fast man är kille typ. Eller vad det nu kan vara. Alltså, det behöver inte vara rockkultur. Det kan vara vad som helst som gör att man sticker ut och går sin egen väg och liksom är den man är utan att skämmas för det. Så det var egentligen det jag ville hylla med det. Och så här, William, att jag inte ville kalla mig för mitt eget namn. Det var ju, ja, men lite av samma anledning som jag kallar mig för Josias nu. Att jag ville göra någonting nytt. Så jag skrev de där 3 låtarna i alla fall. Och det var väl typ i, ja, men någon gång i början på året, fram till februari kanske. Men det blev ju aldrig någonting av det där. För jag vet inte, vi började bygga det hemma. Vi började bygga ut. Och jag höll på med det typ dag och natt. Så mycket jag kunde, för jag ville bara bli klar. För jag hade också ett kontor då på ett annat ställe. Och det hade jag sagt upp, så jag skulle flytta ut därifrån 1 mars. Och eftersom jag är egenföretag så behöver jag ju någonstans där jag kan sitta och jobba. Så det var lite bråttom att få ordningar hemma och få klart. För att det här skulle bli min nya kontor. Så i alla fall, jag gick där och byggde kanske 1-2 månader. Och nästan hela tiden när jag byggde så lyssnade jag på, dels så lyssnade jag på Kent, deras sista skiva. Och sen lyssnade jag även jättemycket på Skrillex. Eller det är ju inte Skrillex, utan det är ju From First to Last. Ett band som han var med i innan han blev Skrillex. Och han släppte en låt ihop med dem. Jag tror att det var för att fira sin födelsedag. Så gjorde de en låt tillsammans. Den är ju jättelångt ifrån den musiken jag gör just nu. Men på något sätt så inspirerade den mig väldigt mycket. Och jag tänkte väldigt mycket på att Skrillex, som liksom är världens största. Jag vet inte om han är världens största. Men han är superstor. Producent eller DJ eller vad man kallar sig. Och jag tyckte det var häftigt att han liksom bara kunde strunta i det. Och göra sin grej med sitt band. Och om det så bara var för en kväll då. Men ändå. Och i första textraden så sjunger han någonting sådär. Att ingen annan kan riskera att fucka med sitt namn. Och det var det, jag har ingen aning, det kanske inte var det han menade. Men så tolkade jag det, att han är Skrillex, gör nu helt plötsligt en emo-låt. Men ja, jag lyssnade jättemycket på den och jag tyckte det var häftigt att han
som är så placerad i ett fack kan bara precis göra vad han vill. Och då kan ju jag det med. Då behöver inte jag göra musik som alla tycker om, utan då kan jag göra den musiken som jag vill göra. Så jag tror jag tänkte lite så. Sen tyckte jag att det var en jävla häftig produktion också. Superhårt komprimerad, såhär trummor som låter dubstep. Och de här coola såhär nutidsreferenserna. Han sjunger typ... Jag önskar att du visste vad din Snapchat fick mig att gå igenom, typ något sånt. Och det tyckte jag var kul. Nåväl, Kent och From First to Last var mina byggarlåtar. Och Kent är också lite intressant, för de har jag inte heller lyssnat på flera år. Men av någon anledning så ville jag göra det nu. Och det här med att sjunga på svenska, det fanns kvar i mig på ett sätt. Och jag tänkte mycket på det när jag gick här och hamra och såga och sånt. Sen var utbygget klart i alla fall. Och jag fortsatte tänka på det här med musik, att jag ville göra någonting. Men så började man tvivla på sig själv. Och jag tänkte väl att det är jättesvårt att lyckas med sina egna låtar. Så jag började göra lite remixer. Gjorde en remix på, vad heter den? Kommer inte ihåg vad den hette. Stay hette låten i alla fall. Och när jag hade gjort den låten, som aldrig släpptes, jag släppte aldrig den för jag var inte nöjd med den. Men då hittade jag den här utbildningen, Anders Bagges utbildning, på Dream Hill heter det väl. Och tänkte att fan, jag kanske skulle söka det då. Och det var ingen lätt beslut att ta, för jag visste ju liksom att om jag kom in på den utbildningen, den ligger i Örnsköldsvik, då kommer det betyda att jag kommer behöva vara ifrån min familj i två terminer. Men jag kände ändå att någonting måste hända nu med musiken. Så jag var typ beredd på att göra det. Så jag gjorde en ansökningsfilm och skickade in några låtar som jag gjorde, och det här vet ni om för det har jag pratat om i en annan video. Och bestämde mig kanske efter det att jag inte ville gå på den här skolan i alla fall. Jag ville göra någon musik som jag verkligen tyckte om, som var någon musik som jag inte skrev för att det skulle bli en hitlåt, utan någonting jag skrev för att det här vill jag skriva, för att det känns rätt. Så då var det ju, jag hade det här, dels hade jag Casey Neistat. Jag fattar inte varför det är så svårt att säga. Som jag tittade på YouTube. Och sen hade jag även hittat Deadmau5. Ni vet, Deadmau5, EDM-producenten som typ hatar alla. Jag hade hittat hans så här livestreams han gjorde. Han sitter vid en kamera och pratar skit egentligen. Och så här, diskuterar och berättar historier. Alltså det är ju jävligt långdraget ibland. Men jag tyckte så himla mycket om hur han satt där och bara öppnade sig själv. Och i någon av de här filmerna då som han hade gjort... Det var någon sån här utdrag ur en livestream. Så säger han hackar på Justin Bieber, tror jag, och vad fan han gör i sina låtar. Listen to my new album. What did you do? Men vad han också säger är att han gör ju allting själv. Han gör sina skivomslag, han gör musiken, han gör allting själv. This is the sense of empowerment that I get as a musician, is that I can go in that fucking studio and click and make things and sample and play synths and sequence shit and MIDI stuff, and then I can put together a whole fucking song just doing that. I mean, I can even do the own fucking artwork for the shit, you know, and I can package it, and I can take this fucking thing and I can go, this is me, like I made this. This is mine, and I. This is my fucking shit. This is what I do with my life. Och det hade jag alltid sagt som självklart, att gör man musik, då är det ett jävla jobb runt omkring. Man måste göra allting. Du måste göra det skivomslag. Du måste göra en hemsida. Men då insåg jag att så är det ju inte för alla. De flesta musiker, de gör ju musik, och det är ju det de gör. Men under åren så har jag ju samlat på en massa kunskap som gör det möjligt för mig att kunna göra allt ihop. Så jag, där och då tror jag att jag bestämmer mig för att jag ska göra någonting där musiken står i centrum, men där jag ändå drar nytta av alla mina kunskaper jag har. Och sen var jag ute och åt middag med min syster på bryggan, som ni vet. Vi skrev till Timo Reisnen och allt det där. Och sen började det ju egentligen. Och allting som hände efter det, det vet ni ju nästan om. Och sen var det såklart en massa andra saker som hände också. Jack fyllde ett år, min son. Det var ju jättekul. Vi var på Green Day, vi var på Timo Reisnen. Ja, vi har gjort massa saker. Men jag ville fokusera det här kring musiken. Om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna prenumerera. Jag blir jätteglad för varje ny prenumerant jag får. Eller skriv någonting, jag vet inte. Tack för att ni har tittat. Och hoppas att ert år blir det bästa året i era liv. I allas våra liv. Okej, det säger vi då. Hej då!